Jag kan tycka att det finns olika sorters inre känslor på något sätt. Det finns den här inre känslan som bara som man kan sätta ord på men som ingen behöver förstå ändå. Sen så finns det den här inre känslan som bara vill ut och vill berätta allt, allt, allt. Okej. Det var väldigt mycket som hände under den tiden min mamma hade flyttat ifrån mig till Australien. Jag var 16 när hon flyttade. Mm. Och det var väldigt traumatiskt. Det slog väldigt hårt såklart, men det slog lite hårdare än vad det kanske ska göra. Mm. Jag fick såna här enorma övergivnadskänslor. Och nästan allting började spegla sig i just det här, liksom, den här separationen mellan mig och min mamma. Så att jag fick väldigt mycket separationsångest. Ville nästan inte ha så nära kompisar för att jag var rädd för att jag skulle förlora dem och så vidare. Så att det var väldigt mycket rädsla som gjorde att livet blev hårt. Jag orkade inte med skolan. Det blev att jag sov i nästan 16 timmar om dagen och var uppe liksom 8. Jag sov väldigt länge i alla fall. Ett år efter att min mamma hade flyttat till Australien så åkte jag också dit för att jag kände att det blev alldeles för mycket saknad helt enkelt. Blev det lättare när du flyttade till Australien så? Ja, det blev det. Mm. Jag hade satt mig i väldigt konstiga mönster av olika sorters missbruk kan man säga i Sverige. Som helt bröts när jag kom till Australien. Jag ville ha hjälp men jag ville inte berätta vad det var jag behövde hjälp för. Jag sa aldrig att jag kände mig övergiven utan jag började ta ut det på andra saker. Liksom. Men du hade svårt att komma nära människor? Ja, absolut. Eller jag hade lätt att komma nära människor så länge som jag inte visade mitt riktiga jag. Vad är då ditt riktiga jag? Att jag faktiskt blir väldigt, väldigt, väldigt ledsen. Mm. Och att jag inte riktigt klarar att hantera relationer så väl som the average. Det var väldigt dåligt när jag flyttade tillbaka från Australien. I Australien? Ja. Nej, när jag flyttade tillbaka till Sverige. Det var i somras som jag fick någon sån här epiphany liksom. Och kom på att jag faktiskt hade ljugit för mig själv och min omgivning. Och att jag faktiskt skulle börja öppna mig. Och sen dess har det börjat bli bättre och bättre. Jag öppnade mig i början av augusti någon gång. Mm. Då hade jag precis varit inlagd för min sista gång, bestämde jag. Vad var du inlagd för? Jag hade försökt ta livet av mig. Mm. Och det var rätt nära. Efter det så bestämde jag att nu ska jag faktiskt börja prata om allting och nu ska jag få hjälp, för nu vill jag ha hjälp för det riktiga, så att säga. Jag försöker hela tiden på något sätt påminna mig själv om hur det var att inte prata. Och det var mycket, mycket jobbigare. Ja, alltså jag bor ju tillsammans med min pojkvän. Mm. Och vi har bott tillsammans i 8 månader ungefär. Mm. Och jag kan ju visa allting för honom verkligen och han finns alltid där. Han är lite grann den som hjälper till när det blir alldeles för svårt och det är ju skitskönt att jag har en sån liksom. Every time I go out in the rain.